Det är inte för inte som det hebreiska ordet för andedräkt är detsamma som Guds ande. Det är inte för inte som andningsteknik är en viktig del i allt från meditation till förlossning. Andning och Guds ande hör definitivt ihop. Under pingsten så får vi möta den helige ande såsom hjälparen. Det är därför kanske inte så underligt att vi ibland tänker på den helige ande som vår andningshjälp. Anden själv vittnar tillsammans med vår ande om att vi är Guds barn. Men är vi barn, då är vi också arvingar. Guds arvingar och Kristi medarvingar. Om vi delar hans lidande för att också få del av hans härlighet. Liksom Guds ande svepte fram över kaosvattnet i skapelsen, så svävar Guds ande över vårt livskaos. Skapelsens Gud har möjlighet att hjälpa att styra upp i våra liv, skapa ordning och nytt liv. När Jesus sänder ut lärjungarna så andas han på dem och säger: ta emot helig ande. I pingstens tid så andas han över oss och säger: ta emot liv. Aldrig ska du behöva gå ensam. Alltid ska du få kraft från honom. Aldrig ska du behöva stå själv. Den helige ande är alltid nära dig i varje andetag. Ett under sker i varje andetag, i varje in- och utandning. Liksom vi inte själva kan reglera, så andas vår kropp. Så strömmar också Guds ande genom oss.